Senast här på hemmaplan var det seger med 3-0 och rejält med underhållning får man ändå säga. Men du var inte helt nöjd efter matchen, i alla fall inte när du pratade med media. Vad säger du sen, har du hunnit smälta det lite grann? Nej, men det var ju en bra match, absolut. Det var en bra prestation och fina mål och många faser i matchen som var väldigt bra. Vi kände bara att vi hade, skulle kunna gjort det här 2-0-målet mycket, mycket tidigare. Vi hade ett antal riktigt bra kontringslägen som vi tycker vi kanske slavade bort lite grann, som gjorde att matchen var jämn onödigt länge. Vi kunde spelat av matchen med lite mera lugn om vi hade gjort det här 2-0-målet. Och det, där tyckte vi att vi slavade lite. Så att, men annars var det mycket som var bra. I morgon är Charlie Weber avstängd, däremot har vi suckat tillbaka. Du avslöjade redan efter den senaste matchen att Kasper Widell kommer spela igen. Vad säger du om hans insats senast? Han var jättebra. Han var så bra som vi visste att han skulle vara. Vi är väldigt trygga på Kasper. Det är en väldigt bra spelare och en bra person. Nu får han flytta över och spela till vänster istället i och med att Ravi kommer in på sin vanliga plats. Och det är inga problem. Han klarar av att spela där. Han har bra passningsfot med både höger och vänster och gott om självförtroende. Så att det blir bra. Inga bekymmer. Imorgon väntar Öster på bortaplan. De har två raka segrar och kommit igång. Vad säger du om dem? Nej, men det är ju ett bra lag. Det är ett lag som har ändrat lite skepnad sen i våras. Vi mötte dem ju då både i träningsmatchen och relativt tidigt där de spelade ganska klassiskt 4-4-2 med ganska rakt och direkt fotboll och en hel del hårt arbetande spelare. Nu är det lite mer possession, lite mer passningsorienterad fotboll. Spelar lite mer lite mer genom mittfältet kanske. Och fått in en hel del spelare på bland annat på lån då från lite olika håll. Så att lite en annorlunda skepnad skulle jag vilja säga utav Öster. Men precis som du säger, de har gjort det bra. Vunnit en hel del matcher. Slog bland annat Värnamo på hemmaplan här för ett tag sedan och gjorde en väldigt bra match där. Så att denna matchen, precis som alla andra matcher i den här serien, är tuffa utmaningar. Men intressanta matcher och vi åker såklart till Växjö för att försöka vinna. Vad kommer krävas av HF för att ta hem de tre poängen? Att vi fortsätter göra egentligen alla de här bassakerna bra. Att vi har ett bra passningsspel, att vi håller bollen i inom laget när vi ska och att vi går på snabba kontringar när det är läge för det. Att vi är aggressiva i vårt försvarsspel, att vi håller ihop laget kompakt, att vi pressar med allihopa högt när det är det som är läge. Och att vi kommer ihop och blir kompakta lite längre ner i planen om vi ska spela lite lägre försvar. Så att vi allihopa gör samma saker hela tiden. Det är liksom bassaker som är viktigt i alla matcher. Sen finns det små nyanser också på det taktiska som såklart det finns inför varje match också sen. Avslutningsvis, supporterklubben Kärnan anordnar resa till Växjö. Det är många som hakar på. Jag tror det är flera bussar som åker upp och säkerligen många som tar sig dit på egen hand också. Vad är det att säga till supporterna som gör resan upp imorgon? Det är alltid lika värdefullt på bortaplan att komma ut på uppvärmningen och märka att det finns ett antal från HE-familjen där som vill elda på och heja på oss och det är alltid värdefullt och de är en viktig del av prestationerna på bortaplan och det har varit på många bortamatcher där det har varit snarare så att ljudkulissen har varit att vi har haft en hemmamatch. Akropolis exempelvis var en sån match där det var total dominans av HF-klacken på läktarna och vi hoppas att det kan bli det imorgon också, eller åtminstone oerhört på läktarna så att vi har bra tryck på HF-fansen där. Och det är en trevlig ett ställe att spela på Visma Arena på Värnsvallens området då, som ju är en fin arena och naturgräs och vi gillar att åka dit och spela så att det kommer bli en härlig fight imorgon.